Kör ni och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Damp. Hej. Nu sitter jag här osminkad och skitful för att jag ska återskapa min gamla sminkrutin som jag gjorde för typ 4-5 år sedan när jag var 14-13. Jag är 19 nu faktiskt. Yes. Den här sminkrutinen ligger då uppe på min YouTube-kanal och min sminkrutin förr i tiden var ju absolut ingen hit. What? Den är inte en så stor hit än idag för att jag suger på att sminka mig. Så att jag ska helt enkelt följa den här videon och följa mina steg i min sminkrutin. Nu har jag ju dock inte exakt all smink som jag hade innan, men jag har försökt hitta liksom någorlunda lika saker. Och jag vet att här så använder jag en borste för att lägga min fucking foundation. Jag älskar den här borsten, alltså den här borsten äger. Jag tyckte att det var skitbra att jag, när jag la min foundation med en sån där borste, men det, nej, nu använder jag alltid beauty blender. Gud. I don't fucking know. Whatever, jag ska inte babbla mera, vi kör igång. Jag har videon här så att vi börjar med att kolla mitt foundation steg idag. Min hud suger, så att den enda foundationen jag hittat som funkar för mig, i alla fall, det är den här NARS. Den kostar 400 spänn, fast den är fett fucking bra och väldigt fulltäckande, och jag gillar fulltäckande foundation så här, så att Och sen den borsten, alltså jag älskar den här borsten, alltså den här borsten äger. Den är från Wilma's Beauty. La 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 la. Sådär, då var foundationen på, då är vi klara med den. Okej. Förut så hade jag ju aldrig sett solstrålar. Men jag tänkte nu att jag kör på den här whatever. Den här foundationen tar vi nu då. Och så tar vi min gamla borste då. Hej katt. Det här känns så fel att lägga min borste. The fuck? Ja. Yeah. Men gud, alltså det känns som att det blir så himla kakigt. Med en borste, alltså, what the fuck. Min lins skaver i helvetes fitta jävel. Om man inte fitta som ett hållsord, nej. Jag får bara typ lite roligt att lägga med en borste, man bara Så då, så känner jag väl mig jättenöjd nu. Då kollar vi nästa steg. Så sen tar jag bara den här Fit Me konsilen, den är fett bra den här konsilen. Det är nummer 05, de nya färgerna. Så tar jag bara den och lägger liksom typ, jag vet inte, bara det känns typ så bra. Inte panna. Good. Gud vad jag kommer ihåg de där Fit Me Maybelline New York concealerna. Alla fan hade dem. Jag har dock inte kvar den. Men jag har här en från Tarte. La jag inte någonting under ögonen? La jag inte någonting under... Va? Nej. Jag kommer ta en annan concealer sen tydligen under ögonen tror jag. Så jävla massa i pannan. Fuck. Så! Alltså, det här var ju inte riktigt min rätta färg här va på foundation känner jag. Men vet du vad? Fuck off. Nu kollar vi då, för nu ska jag tydligen lägga under ögonen tror jag. Sen tar jag fall en concealer också ifrån NARS. Den här är asbra. Och den lägger under ögonen. Oh shit. La la la. Borste från Real Techniques. Ish. Jag kommer så sitta och redigera och bara se hur ful jag använder sminkan nu. Jag tar samma concealer igen och lägger under ögonen då. Okej, så. Men gud, vad fan ser jag ut? Ja, sen allting sånt där jobbig baser på, så tar jag puder. Och detta är ifrån Lumeni. Sådär. Okej, alltså varför ska jag göra en sån jävla ljud när jag sminkar mig för? Okej, jag tar bara det här. Borste. Jävlar skit. Okej, så nu ser jag ut som en fucking kaka. Bränt som fan. Nu går jag över till contour då. Det här blir spännande. Bronze, det här är typ ett bronzer. Jag vet inte om det är contour eller bronzer. Jag vet inte, jag bara använder det som. Jag vet inte ens vad jag använder det som. Jag använder det som contour slash bronzer. Jag vet inte ens vad jag gör för något. Ett borste från Real Techniques. Vill dö. Så, klar. Klar. Åh, herregud. Jag har faktiskt samma Benefit Hoola Bronzer. Och grejen, det här är ju en bronzer antar jag. Det är ingen contour. Jag vet inte, jag fattar fortfarande typ inte än idag. Eller jag vet vad contour är och bronzer. Men vet du vad, jag pallar inte bry mig om vad det är jag använder när jag gör vad jag nu gör. Borste. Alltså min contour än idag ser alltid åt helvete ut. Men jag vet inte varför jag älskar att ha jävligt mycket contour. Okej. Jag tror att jag gjorde fan lite längre ner kanske. Är det lika? Typ så. Det här är typ, jag tror det här är typ exakt samma borste jag hade innan tror jag. I pannan då också va? Så. Sen eftersom att min foundation är så fucking dyr så brukar jag inte blanda ner den på halsen utan jag tar ett bronzer och lägger på halsen. Det är fett smart och man behöver inte fan inte lägga foundation på halsen.
Sådär. Okej, eftersom min foundation är så dyr så tar jag då och lägger bronzer på halsen också. Eller ja, jag lär väl knappast behöva göra min hals mörkare nu egentligen. Men okej, kör lite här. Så! Nu tror jag kommer göra min näskontour. Då så går vi över till näskontour. Och jag suger på sånt. Och jag använder en fucking typ... Alltså det här är en kontorborste för liksom typ kinderna. Och jag använder den till näsan för att... Jag vet. Alltså jag fattar inte varför jag använder en sån stor borste till min näskontour. Anastasia, jag har fuckat lite. Anastasia contour fit, den är skitbra. Min näskontor, gud jag, åh. Min näskontor än idag ser, den ser åt helvete ut. Förutom från vissa vinklar kan den se okej ut. Den bästa borsten jag hittade att använda till näskontor nu då, var den här. Så tar vi mig inte bronzer. Vad fan gör jag för något? What the fuck? Tänk om jag kommer ut på riktigt tycker att det här blir snyggt sen. Det tror jag dock inte, men okej, okay, så. Ett blush från Benefit. Skit lite för jag gillar inte färger. Den här videon blir så dålig. Okej, blush då. Nu för tiden så älskar jag blush. Jag brukar typ dränka mig själv i det. Men inte då, nej. Jag tar den här Kaja blushen för det var den som var mest lik. Inte mycket för att jag gillar inte färger. Så, och typ ingenting, men okej. Nu tror jag att det är dags för ögonbryna. Åh, de var så hemska förr i tiden. Let's check. Sen tar jag det här. Och alltså denna kommer från, jag fick den av Secrets.se. Och den kostar lite typ 40 kronor och den är skitbra. Innan använde jag Anastasia, men nu har jag gått ut den här. För att den gör det bättre, och billigare. Jag använder en fake Anastasia ögonbrynspenna ifrån Ubi. Jag tar lite den här mörkaste och lägger liksom vid kanten längst ut typ. Mina ögonbryn är så jävla ojämna. Okej, så där nu ser de fucking askaos ut. Men alltså concealern typ gör så jävla mycket. Åh jävlar, jag var klar där med dem. Åh jävlar, okej, ja. Bapak. Nu har jag i alla fall Anastasia här. Okej, det här blir spännande. Och chefen. Nu tror jag, nu fick jag fan till det. Alltså jag hade en sån kort liten svans. Alltså den är ju mini och det andra är liksom Alltså den här sidan är jag inte nöjd med. Fast concealer kanske fixar jag va? Alltså mina bröder ögonbryn är fan alltid ojämna. Jag fattar dock inte hur fan jag lyckas göra det så. Okej. Herregud. Jag vet inte, hur kan det vara så svårt att försöka att få dem så fula? De är verkligen, oi! Jag har lite concealer. Men ser ni vad fula? Okej, mina ögonbryn är jättefula men jag fixar dem efter den här videon för jag orkar inte mer just nu. Jag vill bara dö just nu, jag skulle göra allting för att få dö. Jag vill bara dö. Concealer. I'm kind of nervous right now. Den bor i dag och saker överallt också, jävla. Förlåt hörni att kameran är så långt borta, men det här objektivet kan man inte zooma i och jag orkar inte bry mig. Alltså jag tror typ nästan att jag får till det här. Nästan ju. Alltså ni vet liksom när man kollar tillbaka på, alltså hur man sminkade sig innan, man tänker alltid såhär, oh my god. Eller ja, jag i alla fall. Jag undrar verkligen, för att jag kommer säkert kolla tillbaka på hur jag sminkar mig nu för tiden. Om typ ett år så kommer jag bara, what the. Det är spännande, visst är det spännande att man har ingen aning om hur man kommer se ut om typ ett år. Det tycker jag är spännande, jag tycker det. Men alltså jag får inte till min svans så liten som den var där. Ja, men alltså jag lyckas inte bättre än det här alltså. Jag tar en eyeliner. Men varför blev jag så tjock där inne då? Och nu är det dags för vingen och den här kan fuckas under. Okej, vi börjar med att jag bara då målar en eyeliner. Aj, jävligt tjock målade jag den också. Så, alltså varför blev vi typ ganska lika nu? Ja, alltså. Okej, nu är vi till vingen då. When you try to fix the situation, but it's already too late. De är ju olika, men man kan liksom inte hitta vad det är som är fel på dem. Alltså för fan, jag har hooded eye så jag kan inte ha en sån fucking eyeliner som jag målar innan. Eller jag kan, men ja. Jag målar ju alltid en, alltså, streck och sen men som ett V. För att det är typ det enda som funkar på mina ögon. Det tog ett tag innan jag kom på det. Alltså varför vill jag typ, jag känner typ att jag vill ha mer contour. De ser ju helt jävla orange ut här.
Så, nu blir det lite bättre va? Okej! Okay. Jag dog nästan nu. Alltså det här var jag fan grym på. Det är fan lika som bär. Nej. Fuck! Okej, så. Great. Över till ögonskuggan nu då. Too Faced Chocolate Bar. Den här ljusa. Och lägger på ögonlocket. Sen tar jag den här lilla bruna ifrån Makeup Store. Med den här borsten ifrån Secret.se. Och sen nu ska jag bara försöka typ måla en globlinje. Som jag suger på som fan. I suck. Sen tar jag lite borste och bara bländar lite. Sen tar jag den här andra Too Faced-paletten och sen tar jag bara den här vita jäveln. Sådär, sådär! Okej, okay, min ögonskugga, alltså eftersom jag typ inte har någon jävla globline så vet jag att när jag kom på att göra som jag gör här med ögonskuggan så jag älskade det. Det var faktiskt helt okej. Ibland, tror jag. Lägg en bit bara då på ögonlocket. Tänkte varför jag gör alltså ögonskuggan efter eyelinern. Så. Sen tar jag en liten ögonskugga här då ifrån Makeup Store. Ta en borste. Nu, alltså nu när jag tänker efter, så här gör jag ju för fan fortfarande än idag med ögonskuggan. Typ, alltså jag målar ju typ en liten globlinje. Det gör jag ju för fan, bara att jag gör den inte lika typ skarp. Och inte med bruna ögonskugga. Jag har alltid rosa. Alltså jag har ju massa jävla ögonskugga på. Okej, typ så då. Och sen så blandar jag ut det lite. Det var i alla fall generöst va. Så att nu så lägger jag då en vit på ögonlocket igen. Så, det ser ju hemskt ut. Men det ser ju typ inte så hemskt ut egentligen som jag typ tänkte att det skulle göra. Vad gör jag sen då? Kajal ifrån Chiquelle. Okej, jag lägger en kajal på min vattenlinje. Vilket jag nu för tiden, varför bryr sig ingen? Ingen bryr sig om vad jag gör nu för tiden. Men nu för tiden lägger jag alltid vit här eftersom att det får ögonen att se större ut. Den här kajaljäveln sög. Ja, det var inte så schysst. Så, sen så ska jag nog lägga ögonskugga under ögonen också, yes. Sen tar jag den här samma ögonskugga och lägger under ögonen också. Lite, med lite borste. Ah, okej. Okay. Jag la alltså bara jättelite sånt här under ögonen, okej. Okay. Nu för tiden så typ dränker jag med ögonskugga under mina ögon för att jag tycker om att se död ut. Oj, oj. Alltså jag känner typ att jag behöver mer kajal. Jag ska hämta en annan jävel. Hallå, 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 hallå. Lite bättre. Okej, så nu kommer jag till mascara och då använder jag den här. Och lägger på fransarna. Sådär. Mascara. Så. Okej, sen tar jag dessa fransar. Dessa, de kommer från den där sidan på Instagram. Och ett link från Makeup Store. Men alltså, vad fuck? Alltså, mitt liv suger! Lalalala. Och så sätter jag på dem då. Jag suger på att sätta på fransar så att... Fransarna, det kanske inte var något fel på fransarna egentligen, men de, nej. De fransarna jag i alla fall lyckades hitta, som kändes mest lika, är dessa. Jag har alltid älskat liksom mycket, mycket, mycket fransar. Men ett tag så var jag lite väl överdriven med mina jävla fransar. Kulen är här. Fuck! Aj! Låt oss ta varandras händer. Nej men alltså hyfsat lik tyckte jag fan att det blev ändå. Och att de är liksom ojämna är ju bara ett plus. För att det var de ju typ fancy as fuck. Fuck. Oj, jag vill dö. Så tar jag den här mascaran ifrån Maybelline New York. Och lägger ner fram, neder fransarna. Ner fransarna. Mascara bara på under fransarna. Vad fan? Jag är inte så jävla schysst. Det jag verkligen saknar är att ha en liner här inne. För jag hade ju inte det innan. Och nu så älskar jag att ha eyeliner här inne. Jag ser helt annorlunda ut då. Okej, sista steget nu tror jag. Okej, så nu är det sista tror jag inte har glömt något annat. Highlighter. Och den är från Makeup Store. Superfin. Okej, en jävla massa highlighter på kindbenen. Ta den här. Varför la jag highlighter här sist för? Eller? Ja, men okej.
fancy as fuck. I alla fall, ni får kommentera att jag sminkar mig mycket och sånt, för jag vet att jag är ganska fullt medveten om det, så tar sett den. Okej, alltså jag la ingenting på läpparna, utan jag bara lät dem vara typ halvt fandishiga. Så att det, jag låter väl dem vara nu också då. Mm, choklad. Alltså hörni, jag är inte nöjd med ögonbrynen. Jag ska bara försöka fixa till dem ännu mer likt som de var innan. Sen så återkommer jag. Okej, alltså jag tror ändå att jag lyckades fixa dem någorlunda lite bättre i alla fall. Men jag lyckades fan inte få till något så hemskt. Skitsamma, okej, whatever. Här har vi då i alla fall min gamla sminkrutin. Och alltså helt ärligt, jag trodde typ att det skulle vara... Att det skulle se värre ut. Alltså fan, förlåt, jag ska ont i halsen. Jag kan fan inte prata. Andas. Jag kan inte andas. Snyggt jobbat, Johanna, 14 år. Oj. Fuck. Fränt! Wow! Nu ska jag inte sitta och babbla mera för att min hals kommer snart att döda mig. Ja. Det var i alla fall allting för den här videon. Så tack så jättemycket för att ni har kollat. Och glöm inte att lämna en like och prenumerera ifall ni har lust. Ibland har man inte lust och ni behöver inte... Okay. Acceptera läget bara. Ge den här videon en like, tack. Ta hand om er hörni, vi syns i nästa video. Okej? Okay? Puss och kram. Bye bye.